augusti, mannen. Fast jag... Wow. Fyller ett år i augusti. Kolla, en kille som åker. Där är min lampa. Tror jag den är varm. Det här är mina iPhone-skal. Jag har en iPhone 5. Och så har jag den här. Snygga. Och så min sista skal som jag har på. Men jag kan ta av det hur fort som helst. Det är coolt. Eller visst är det coolt. Ett chokladskal, det är ju bara för coolt. Så lite spel och sånt. Ja. Det var mina iPhone-skal.